Till Östersjöländerna brukar man bland annat räkna Estland, Lettland och Litauen. Tillsammans är de mindre än halva Sverige. Med ett gemensamt namn brukar de kallas för de baltiska länderna. Vid Östersjöns södra kust ligger Polen som också hör till området. Polen är något mindre än Sverige men befolkningen är mer än fyra gånger större. Mellan Litauen och Polen ligger ett område som kallas för Kaliningrad. Det hör ursprungligen till Ryssland men ligger avskilt från det stora landet i öster. De baltiska länderna har varit en del av Sovjetunionen i nästan 50 år. Och Även Polen har varit beroende av Sovjetunionen. Men sedan 1991 är de numera självständiga. Längst Östersjöländernas kust är det kustklimat. Somrarna är inte så heta och vintrarna är milda. I inlandet är temperaturskillnaderna större mellan sommar och vinter. Där råder det inlandsklimat. Estland, Lettland, Litauen och norra Polen består mest av lågland. Naturen påminner mycket om Sverige. Det finns skogsklädda åsar, slätter, floder och sjöar. I södra Polen är landskapet mer bergigt. Där ligger bergkedjorna Sudeterna och Karpaterna. I Karpaterna börjar Östersjöländernas största flod. Den heter Vissla. Den rinner genom Polen och mynnar ut i Östersjön. De baltiska länderna och Polen har också många fina våtmarker. Här trivs sällsynta fågelarter och man kan se både svart och utter. Länderna längs Östersjön har alla långa kuststräckor. Längs med kusten finns fina badstränder som är populära bland turister. Öarna Ösel och Dagö ligger i Östersjön och tillhör Estland. Estland är ett riktigt öland med sina 800 öar. Estland, Lettland, Litauen är glest befolkade och de flesta människor bor på landsbygden. Polen är däremot mer tätbefolkat. En viktig näring i det här området är fisket. Man fiskar till exempel mycket strömming som man exporterar till andra länder. Även träindustrin är stor eftersom man har mycket skog. I södra Polen ligger en stor del av landets industrier. Det är för att det finns mycket stenkol där. Stenkol ger energi som industrierna behöver. Sammanfattningsvis kan man säga att Estland, Lettland, Litauen och Polen hör till länderna runt Östersjön. Här finns mycket lågland och naturen påminner om Sverige på många sätt. Fiskindustrin, liksom skogsindustrin, är två viktiga näringskällor.